att få göra den vanliga presentationen. Och idag så kan vi väl säga att Anna är här och mycket välkommen. Ja, Anna är här. Hon är lite babyrosa idag. Mm, väldigt tjusigt, ja just det. Och de där färgerna går också ihop. Jag kan inte låta bli det här med, det är nästan grivianskt eller grives grejer. Och tala om det där är alltså inte blåbärsgrönt utan smultrongrönt. Babygrönt. Ja. Och sen är det Helges historia går mycket bra ihop med. Ja, det är Månas idag. Hon är mörkt och allvarsamt grön, skogsgrön skulle man kunna säga. Till höger har vi Thomas. Och hur ska vi skriva den här? Det går inte. Det går inte. Det är för tur det. Monica. Tom. Alla är ni välkomna. Poänggivningen är den enklast tänkbara. Kombatanterna börjar med 50 poäng. Får 10 poängs avdrag om de svarar fel. Men det blir dubbelt upp om de svarar rätt. Sen är det en första gissning och den får de inte en kopek för, ska jag säga. Skulle jag kunna få be Anna att läsa upp den första texten för dagen? Om man ska tro Evert Taube så finns det ingen sån här i Samborombon. Det här är ett sätt att skaffa ungar till världen. Resultatet brukar bli lite blandat. Det har gjorts massor av missar på detta sätt. Ja, visst har det väl det. Helge! Ja, jag ställer gärna upp på det här, men då ska det vara fråga om rent spel. Jag kan nog slå mig fram om det behövs. Och det lär behövas om man ska komma över gatan. Mm. Visst är det väl så, Mona? Vad säger du då? Mm. Du säger att jag jobbade som det här i somras ett par månader. Och det var faktiskt, jag förlåt, jävligt slitsamt. Alltså om man ger det här i Frälsningsarméns bössor är man faktiskt rätt så oförskämd. Rätt så oförskämda ordet. Har ni värmt upp er lagom så att det kan passa med en liten gissning så skulle jag vilja utbe med den utav Tommy till exempel. Skriver gör ni som bara. Mm. Ja. Varsågod. Den ja, det, jag vet inte. Månaders slitsamt och vad man inte får lägga i Frälsningsarmén så är det knapp. Kovan är knapp men det var fel. Ja. Gissning från Monica, varsågod. Ja, jag gissar också på Mona. Och då skulle jag kunna tänka mig att pepparkakor inte är så fel. Det är Monas gamla julbak som hon använder i program efter program. Det är bättre än att det är sämre så att säga. Men det här var inte särskilt rätt. Thomas, en gissning från dig. Tre ord har du. Jaha. Det finns i Samborombon icke någon flodhäst. Flodhästen har också förekommit i det programmet. Ja, och då är blockeringen total skulle jag säga när pepparkakor och flodhästar dyker upp här i den svarande trion. Och ni, nu ska jag bara fråga högtidligt. Är det så att ni vill ta poäng? Så är jag beredd på att ge den första minuten till, ja varför inte Tommy? Hopp. Varsågod. Anna. 60 röda från nu. Hur var det med Evert Taube nu och Samborombon och han som när det här närmar sig kan det vara dags att stanna upp och tänka på sin belägenhet. Mm. Man åstadkommer detta till exempel när man tar en spets och sätter ihop. Så så kan också bli följden om skotten i mörkret träffar fel. Den var väl klurig. Är det gott? Vad sa du? Är det gott? Gott? Ja, att bita i. Nej, jag fortsätter. Ja, det kan ju vara någonting. Sekunderna går. Här kan man få träff, men man kan också råka ut för en bom. Ger man sig in i en sån här, så måste det vara med öppna ögon. Det går bara med öppna ögon. Det förekommer tusentals sådana här i Stockholm. Det gör det, ja. Gator. Men inte mellan Kungsgatan och Hamngatan. Nej, nu är det Tommys minut har förbrukats faktiskt och nu är det Monica. En minut har du nu. Ja, Helge. Ja. Just det. Just det, ja. Kan jag få veta lite mer om ditt lilla ord? Det var tack vare ett sånt här som vi svenskar har lyckats komma över Skåne på laglig väg. Ja. På
kolla av nu. Thomas byxor, om vi ska blanda in dem. Så har han det här på sina byxor. Förmodligen. Ja, det kan man ju säga. Det kan man ju verkligen säga. Ja. Det är lite bra att sätta på bordet, vi får se. Pressväck kan det väl inte vara, va? Det var många år sedan. Det var ett rått skratt där, men du, kör på. Det är klart obegåvat. Det kanske inte ni kan se, men det ser publiken. Jaha. Det tror jag. Ett sånt här säljer absolut mest i hela Sverige. Uppemot 100%. Hur ser frågan ut på något sätt? Ja, vadå? Ja. Alltså, skaffar man sig det här så blir man ganska ensam. Kan man se på tv? Kan man se på tv? Monopol. Ja. Minuten gick och dagens första ord knäpptes alltså av, Tommy. Ja. Ja, jag tänkte det, men Tommy brukar låna mina byxor till ett sånt här. Så nog av detta med de här. Vi har, hörni, två ord kvar och det är nu Thomas minut som kvarstår i första omgången av Babbel. Jaha, då ska vi gå till Samborombon där man skaffar ungar. Alltså, som jag sa, det förekommer då tusentals sådana här i Stockholm, det hörde du, va? Men ja, det finns ingen mellan Kungsgatan och Hamngatan. Nej, bra. Det här är inget lämpligt ställe att gå på tåget till Malmö. Att gå på tåget där man skaffar ungar? I Samborombon. Jag tänkte gissa på att jag gör det nu. Det måste vara någonting med korsningen. Det där är korsning. Ja. Samborombon, en liten by och en liten gata. Ja, det är Mona. Ja. Vad jobbar du som i somras? Ja, om jag säger så här att jag brukar tyvärr, men detta ska man inte ge sig på om man inte är säker på sin sak. Under armarna eller? Under armarna, inte ge sig på. Man kan få detta för att man stänker ner folk på trottoarerna eller för att man snattar i affären och sådär. Permission. Den är bra, tror jag. Jaha, det var lite grann om lite rättsvårdande i samhället. Nej, nej. Det är ingenting. Är det sant att du har jobbat som så här? Mm. Ja, så, nu gick minuten faktiskt, Thomas. Så nu, ja, visst. Ja, det måste vara tyst då. Ja, det måste nästan vara, för nu ska vi ta fram ett litet föremål som ska leda tankarna rätt här. Jag undrar vad ni säger. Ni ska inte bry er om den här lilla... Är ni inte vacker? Nuffran på, ja. Den är väl stigad. Den tillhör ett manligt fenomen, så mycket kan jag säga. En högaffel har det nog aldrig varit. Fenomen. Mm. Thomas det som Holm saknar både vänner och aldrig har släkt hemma. Ja. Han vet också hur mycket pengar Tommy spelar bort på Solvalla förra året. Och hur han har fått ihop dem. Vem har tjallat? Vad sa du? Kronofogden! Ja, det är rätt håll, det är rätt håll. Ja då, det är inte så fel. Det är rätt håll. Man måste nog säga att hans tillvaro är ett rent helvete. Är det djävulen? Ja, men spel. Men det är bara det ordet. Speljävulen. Speljävul. Nej, har jag jobbat som det i 3 månader? Nej, trofé. Man kan. Nej, men du var väldigt nära, Mona. Alltså. Monica, det var du faktiskt. Monica, gissa nu. Detta gör mycket ont. Du har nämnt synonymen redan faktiskt. Det är bara, ja, det har du. En sån här ska vara teaterchef. Det finns många. Fan! Ja, visst, ja, men jag sa det också att du skulle gå kunna tänka sig en liten synonym till djävulen. Ja, jag kommer ihåg att jag sa. Nej, djävulen var fel, men fan var rätt. Poäng till mig. Säg som det lilla barnet sa, fan. Det var nära, som det lilla barnet sa, fan, tomten och storken, det är farsan alltihop. Jaha, det var det. Nu ska vi titta på poängerna. Thomas har 200. Det var väldigt vad du leder här. Och Monica, inte har du kommit så långt, tycker jag. Det är 40. Tycker du inte?
Nej. Det är en liten tia avdraget där, men ja, det kan ju bli bättre att svara vid Tommy. Men inte, du har segat ihop faktiskt, jag tycker jag. Ja. Jag ska be få gratulera till detta och förkunna att den andra omgången i Babel ska begynna nu utan vidare omständigheter och ceremonier. Och då tänker jag kanske att Mona gör en liten inledande piruett. Piruett var det, ja. Nu så ska jag säga så här, att det här brukar jag ha på mina negligéer hemma, det tror ni inte om mig, va? Men som vad ska jag säga mer, det här är alltså någonting som Thomas Bolme också antagligen har på min negligé i sina brallor igen. I sina brallor? Ja, om man sköter dem som man ska, alltså. Ja. Det var det första ordet i den här omgången. Helge, du ska få ta nästa. Det här är någonting som man inte bör lägga sig i, om man kan undvika det. Men det är inte alla som kan undvika det. På sitt sätt så kan man också hitta det här i Thomas byxor. Ja, det är tjatigt, men det är sant faktiskt. Vad stora de här brädorna var, stora. Ja, men kommer du mest? Jag tror jag kommer att kunna ställa ut dem här. Ställa runt i parken och visa. Ja. Ja, en sån här gör ingen människa glad. Den brukar mest ställa till elände. Ja, det gör ju verkligen mycket, mycket så. Hörrni, det är bara gissningarna som vi ska börja värma upp oss med nu. Tänk om vi skulle be Monica att göra en riktigt tjusig gissning nu. En tjusig? Ja. Jaha. Du har tre ord som var lite att välja på. Så det finns ett helt smörgåsbord här. Ja, just det. Någonting som man ej bör lägga sig i. Mm. Det är swimmingpool. Bör man väl? Där ska man väl lägga sig. Nej, inte. Men har Thomas en swimmingpool i sina? Ja, ja. Ja. Men nu måste jag säga, nu måste jag verkligen få en förklaring. Ska man inte lägga sig i en swimmingpool? Det ska man väl göra? Nej, om man inte har lust att bada. Så. Ja, det är en annan sak. Är det resande så jag ensak det. Thomas, gissning? Sardinburk. Säger jag på Helge. Ja, det kan inte du lägga dig i alla fall. Det var fel, fast det var bra. Gissning, Tommy? Ja, jag tänkte säga, Monica var inne på det här, men man bör inte lägga sig blöt, säger jag då. Nej, låt minst inte sin näsa. Näsa, säger jag! Ja, det är fint. Men se, det var inte så mycket att skriva hem om. Nej, det var inte meningen det. Nej då. Så det var som det är. Och nu ska vi börja med poängjakten. Vem vill börja? Ja, jag gör det gärna. För att jag vill, du har en minut på dig nu. Ja, då vänder jag mig till Mona. Jag skulle vara väldigt intresserad av vad som kombinerar mina byxor med en negligé. Ja. Så ska jag gå vidare och berätta om släkten också. Att min syster har berättat om att när de skulle på bröllopsresa så gjorde de sitt första barn i det här. Och det var strax innan de for. Sen skickade de ungen till farmor och farfar. Jaha. Står du? Nej, sekunderna. Ja. Svinner. Men är man dum så är man. Nej då. Ja, det får man vara. Ja, jag hade tänkt gissa på rent mjöl, men jag har svårt att tänka mig att folk gör det mycket barn. När det gäller att komma först i systemkö, då är det till exempel en fråga om både tur och det här. Tur och det här. Ja, det var dåligt då. Alla tonårsföräldrar vet att det är stört omöjligt att få en 15-åring att ha det här på sig. Jaså då. Då måste det röra sig om öronskydd. Det har man inte hört på systemet. Är det så svårt? Så kommer man först i kö. Ja. Thomas minut försvann snabbt. Ingen glädje. Och till intet. Ingen glädje alls. Och därmed så är det Monica. Ja, 60. Mona, jag måste haka på här igen. När Björn Borg vann sina segrar i Wimbledon hade han alltid sina fötter i det här. Nu. Hade han sina fötter i det här? Det här, ja. Och du har detsamma på dina negligéer. Ja, det har jag. Visst. Och Thomas har det, hoppas jag, i sina brallor. Hoppas. Det kan aldrig vara säkert.
Jag menar alltså Björn Borg, har han det här på fötterna bara när han spelar tennis eller går han alltid omkring med det här på fötterna? Men ser man det när han spelar tennis, då ser man det väldigt tydligt. Det tycker jag. Åh, tänker man, där, nu var han. Där är en som har det. Där är en som har det. Det ser man verkligen, tycker jag. Vad brukar det stå för de där tennisdojorna? Det får man väl inte säga i tv. Nej, ingen reklam i tv. Men i de ben. I skorna, ben. Ja, jag kan inte föräldrarna säga då till sina 15-åringar. Titta där, Björn Borg har ju såna där. Då kan väl du ta det också. Ja, i systemkö. Ja, det hade ju varit bra om de hade kunnat. Men minuten för Monica försvann i ett töcken och nu är det Tommy. Varsågod, det är en minut från minut. Sätt igång. Nu ska vi lyssna med Helge istället. Förr så hade ju en brud oftast kvar den här på bröllopsnatten. Nu är det aldrig någon som frågar efter den. Det är också sant. Ja, jag vill höra mer. Ja, i en församling där en sån här är aktuell så är det alltid någon som till slut lägger locket på. Och man kan komma hit på olika sätt, men väl här så får alla sig ett lyft. Jaså? Ja. Lyft, ja. Nej, kom igen. Ja, om man ska gräva vidare så... Ja, så kan det faktiskt vara ganska snopet när man upptäcker att en sån här redan är befriad från skatt. Gravkammare eller grav? Nej, men det ligger någonstans i närheten. Ja, just det. Nu ska vi se hur vi har med minnesekunderna här. Men har du en grav i dina brallor? Eller det finns... Nej, de har inte med. De var inte med här. Det vore ju för sorgligt. Just det, de var med här också. De var det med. Ja, de finns i Thomas Byxelässe också. Minuten. Kista! Ja! Ja! Kista! Här ska vi faktiskt nu söka bringa reda i det mystiska orden. Det här, en sån här gör ingen människa glad, den brukar mest ställa till elände, har jag sagt. Det är det enda jag har sagt. Och ja, men du pratar på den. Du har så mycket att säga så det är inte klokt. Ja, så då ska jag säga. Ska hålla upp den här så ser vad det är för då någonting. Då ramlar ju grejerna ut. Gör men ingenting. Det är en spiklåda. Nej, det är ett tryckeri. Det är ett kast. Vad heter det? Ett kast. Det är ett kast. Det kan vara en riktigt fin gammal tryckare, en som går att prata till. En sån här jobbar om inte under press och nästintill. Den här får ta på sig mycket, till exempel när folk står där med rumpan bar. Det var faktiskt den här som gjorde att Titanic gick på pumpen. Och det var den som fick Adam att bli kär i Eva. Tvärtom. Har ni sett nu hur datorerna går här i ögonen på de här tre? Fantastiskt alltså. Otroligt bra. Jag kommer att tänka på en stående artikel i Fikonbladet, men det var den. Ja, den ska vi nog glömma just nu. Vem är det som frågar? Jag vet inte. Nej, du bara läser på, ja. På grund av den här är det sannolikt att det händer att det osannolika händer. Det är till exempel den här som gör att folk glömmer att knäppa gylfen. Alltså, det är det. Alltså, klarar ni inte det här nu så vet ni alltså inte vad ni ska skylla på. Nej. Vad säger ni? 5 sekunder och jag avslöjar ordet. Jag börjar på P. Vad skulle det vara i så fall? Press. Pressens fel när man inte knäpper djur. Ja, men alltså press på sig så att man liksom blir så nervös att man glömmer. Åh, jag har sån press på mig. Jag är ju sån press. Vad är det då? Om du glömmer, va? Tankspriddhet eller... Ja. Den kan bidra till det här faktiskt. Ja, det är sant. Men jag ska be att få förklara att ordet är mänskliga. Så det, och det här förstår ni, det är ett kast, alltså det var vad man hade i tryckerier fortfarande tror jag, men tekniken har förbättrats något, det har faktor. Det var lite långsökt, men visst var det väl flott. Och sen har vi alltså ett ord kvar och här sitter... Jag snart smaka på den här, den är inte fast här. Frusej lite med en pekning. Ja, men du har ju negligen satt. Ja, och varför pekar man? Därför att mina folk ska titta, man vill att folk ska... Ja, så gör du så då, titta i. Ja, men om jag är lärare, va? Ja, till exempel. Ja, vad säger läraren då?
Bra, säger han om det. Så dina lärare. Det sa aldrig min. Man kan slå den i katedern också. Ja, men det, här, det är inte mycket av det här i Babbel alltså. Det lilla vi har, det kan vi tacka Lennart för. Åh, oh, jag ber. Ordning. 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 Ordning var ordet. Ja. Sitt första barn med ordning. I ordning, ja. Första ordningen. I ordningen, ja. Ja. Jag trodde att det var ett fungerande. Brukar inte du göra ordning dina ungar innan du skickar dem till farmor och farfar? Men hinner vi se då? Ja, de har ju ordning. Hör, de är ordning. Jaha. Ja. Visst, och han brallor då? Ja, också i ordning. Ja, det kan vi väl hoppas. Ja, nu kör vi vidare. Ja. Jo då. Hörrni, det är poäng i faggen här. Och då vill jag säga att Thomas har 760. Det tycker jag är väldigt flott. Och det är inte så särskilt mycket att skryta och skriva hem om det här med Monikas 30, men det är väldigt sött som siffra. Och sen är det 3 gånger 30, det blir 90, och det är Tommy för närvarande. Men ni ska inte tro att det är slut än. Här finns det möjligheter till revansch. Ja, jag kan komma upp till 60. Susie har gett oss de tre sista orden i Babbel för dagen, och det ska då betyda att till exempel Anna vänligen vore så hygglig att läsa det första ordet. Varsågod! Detta kan man se folk som står och har helt öppet mitt på stan. Både män och kvinnor faktiskt. Tillsammans eller bredvid varann. Om man tänker sig före det här, är det verkligen inte dumt. Nej, det skulle man ha nytta av här också. Ja. Helge? Ja, man kan se många sådana här hänga ute på stans flottaste krogar. Och de behöver inte ens en lättöl för att gå igång. Ja. Mona? Ja. Detta är någonting som går rakt in i hjärtat på mig i alla fall. Och jag är säkert inte ensam om det. Det är underbart vackert och ligger i en mycket färgrik miljö. Ja, målande och vackert tycker jag. Nu är det fråga om gissningar, och jag ger första gissning till Tommy. Ja, är vi inne på byxorna här nu igen. Ja. Vem tar sätt. Du till början? Ja, det är, jag säger Gylf på Anna. Det var bra men fel. Ja, det var fel då. Mm. Det var bra men fel, säger hon. Jag förstår inte vad hon menar, men i alla fall. Ja, det skulle vara bra om alla hade dem öppet på stan. Rättning vänster och höger, mina damer och min dam och mina herrar. Och nu är det nästa gissning, varsågod. Jag tror att det är Amor. Åh, oh, så gulligt. Det var fint. Ja, men det är fel. Thomas. Ja, det skulle börja. Det var bra om det stod, om det var något för. Före. Ja. Förskoleundervisning. Förskoleundervisning, är det så särskilt bra det? Ja, det tycker jag. Ja, det kanske det är. Ja, det är mycket möjligt. Och det sker öppet. Ja, det sker öppet. Både kvinnor och män. Nu är det poängen. En minut får ni vardera, och det vet ni. Thomas. Okej. Okay. Varsågod. Vad är det som hänger utanför krogen i Stockholm? Ja, det är samma som såna här. Alltså, de rör sig obehindrat i styrelserummen hos Volvo och SE-banken. Liksom i Anders Walls privata sängkammare. Finansvalpar. Ja, vad ska man säga om sådant, hörni? Men om jag fortsätter säga att Werner Fögeli har flera sådana här i arbete i köket på Operakällaren, då förstår ni att det inte gäller finansvalpar. Jo, då har det gått illa för dem i ja, det eller bra. Om skattmasarna fick syn på dem så skulle de förmodligen gå i taket. Vilka? De som jobbar åt Fögeli? Ja, det är alltså minuten där nu, ja, som går nu. Är du? Nej, inte du. Nej, förlåt mig. Det är Thomas. Det är Thomas. Jag är sorry. Ja. Nej, det är Thomas. Nej, det är jag. Det är Thomas. Det är jag. Det är Thomas. Ja, de skulle förmodligen gå i taket. Mm. Skattmasen alltså. Gå i taket. Det kanske verkar lite snurrigt, men uppriktigt sagt så satt jag på en sån här häromkvällen på ett hotell i Linköping. Jag tyckte det var bra för cirkulationen. Släpp! Ja! Fläkt. Det var bra för cirkulationen. Visst är det väl det? Ja.
Ja, det var ett ord utav de tre som därmed är knäppta. Och nu skulle jag vilja ge ordet till Mona då i en alldeles hel minut. Om det kan passa. Två ord har du kvar, varsågod. Mona. Ja, jag vill höra lite mer om det där. Det är något mycket svenskt över detta, men det är lite på gränsen. Trots att det är ursvenskt så kan man faktiskt också hitta det i Venedig. Det är så svårt så publiken börjar bua. Ja, det har inte jag hittat på. Det finns i omlopp lite överallt. Och tur är väl det. Utan detta skulle vi nog lite till mans göra ett mycket blekare intryck. Ja, du, alltså, om man tänker på detta och associerar kring detta, så blir det nästan alltid samma visa. Och då tänker jag inte på I've got you under my skin. Utan röda stugor tågar vi förbi. Och det hållet. Ven. Ja. Det var Ven. Där gick minutens sista sekund för Monica. Och nu är det Tommy som har ett ord och en minut kvar. Kan du vara vänlig? Och jag har också Anna på gång här. Ja. Det finns många olika såna här ute på marknaden i olika färger och storlekar. Jag vet folk som sysslar med såna här. De får resa och stå i. Och stå i? Vad får de stå i? Här kan samlas rätt mycket folk som är beredda att gå till handling. Ofta är det spikat. Är det läktare? Nej. Nej, det är det inte. Det var det, så det är inte läktare som jag. Inte ett dugg. Nej. I somras kunde man se, som vanligt, se en massa såna här ute i parkerna med ett antal utslagna exemplar. Har du mer? Ja. Vad som är det äkta med det här är i varje fall Lennart inte invigd i, vad jag vet. Klurigt, så? Ja. Fast jag vet inte vad jag ska säga. Stånd. Men vad... Var det det som fick Adam att tända på? Nej, det var förra. Nej, nej. Ja, som sagt, associationerna i olika riktningar kan vi väl glömma just nu. Men ett litet stånd kan väl inte vara så farligt att säga i tv. Jag hade en gång ett ämne på minuten som numera är klassiskt, och det var när jag hade stånd på Kiviks marknad. Det var mycket lönande sig. 1520 poäng har Thomas Dino. Alldeles fantastiskt. Och sen kommer ingenting, och sen kommer 120 för Monica, och sen kommer lille Tommy med 70. Detta var babbel för idag. Vi har inte mer att säga, därför säger vi tack för idag. Och det var ju väldigt trevligt att ses. Ja. Hej.